Ma Zavenia. Mamma bisi baba. Okej, 2 saker. Tycker fortfarande det är jättefascinerande att titta på mig själv. Det här är alltså första gången på snart 5 år som jag videobloggar och kan se mig själv. Jag slipper stå i en kvart och ställa in kameran och typ chansa med fokus. Varför har inte alla kameror en vridbar display? Det är genialt! Och sak nummer 2. Jag har inte riktigt lärt mig 100% hur den här autofokusen funkar. Jag försökte filma en grej häromdagen men fokusen fuckade upp. Så att jag ber om ursäkt på förhand om bilden skulle wobbla lite. Bob, nu får du vara med. Kolla vad stor Bob har blivit. Alltså, det här är inte längre en liten bebis. Det här är en jävla björn. Okej. Fly. Idag tänkte jag prata mer om lite konstiga saker man gör när man är ensam. Jag tror det hela grundar sig i att jag bara insåg vad det är jag faktiskt gör varje måndag. Jag står här hemma i min lägenhet och pratar med mig själv. Det är en ganska konstig grej att göra. Och sen lägger jag ut detta på internet. Och så tittar ni på det. Sjuka jävlar. Men när jag står här och pratar med mig själv, då tänker ju jag att jag står och pratar med er. Jag tänker ju att jag står och pratar med massa människor som inte jag har en aning om vilka det är, som följer mig varje måndag, som vet väldigt mycket mer om mig än vad jag skulle säga till någon som jag aldrig har träffat. För att bara komma till min poäng så tänkte jag idag ge er en video med 12 saker som jag gör när jag tror att ingen annan ser. You know what I'm saying? I'm eating food. Lots and lots of food. Första saken jag gör när ingen ser. Städar. Jag är ingen pedantisk människa. Det är ganska mycket oordning här. Det är mappar och pärmar och lådor och saker ligger i dem huller om buller. Men om det till exempel ligger smulor på mitt köksbord, om disken står odiskad, då kan jag bli lite stressad. Så att jag går alltid och småstädar när jag är själv. Och jag mår bra av det. Okej? Andra saker jag gör när jag är själv. Fiser. Okej, så här. Alla människor fiser. Alla människor har gaser i magen som kommer ut. Och om de inte gör det, så dör vi. Men det kan vara lite otrevligt att fisa bland folk. Så när jag är hemma, jag släpper väder. Jag bara let it go. Can't hold it in anymore. Haha. Tredje saken jag gör när jag är själv. Jag klämmer finnar. För att let's be honest, det är det mest tillfredsställande som finns i hela världen. Till exempel, just nu har jag en finne här. Eller det är egentligen inte en finne utan det är ett sår efter en finne. För att jag klämde den. Fjärde saken jag gör när jag är själv. Jag mimar. Och inte till musik, utan till andra människor. Det är mycket möjligt att det är något fel på mig. Alltså jag kan se någon Facebook-video om Trump som säger något jättekorkat och så kan jag sitta och mima med till vad Trump säger. Det är kul! Testa! Femte saken jag brukar göra när jag är själv är att jag låtsas ibland att jag är med i en musikvideo. Shows that we're gonna stand shit, shows that we are united. From my hometown! Oh! Ja, sånt där gör jag när jag är själv. Vad gör jag mer när jag är själv? Vilket nummer är vi på? Jag har ingen aning. Jag pratar på engelska i olika dialekter. Oh darling, would you like to join us for a cup of tea? Darling, you fancy a cup of tea? So she says she'd like a bath, so let me go for the top up. Hello? I'm Emily. I'm from Australia. Son of a bitch. Hello, Bobby. Where the fuck are you at? You want some cat food? Well, this election I'll be voting for Trump because a woman's place is in the kitchen. You know what I'm saying? YOLO. Typ så. Ja, sånt kan man också göra när man är själv. Sak nummer, ingen aning vad jag gör när jag är själv. Jag sjunger stämmor. Jag har utvecklat en otrolig fascination för stämsång. Så till den milda grad att jag så gärna vill kunna det själv. Att jag börjat lägga stämma på allt. Jag har svårt att sjunga låtar som de ska låta för att jag vill hela tiden lägga mig som överstämma. Det är liksom, det är på den nivån. Det är ganska illa faktiskt. Below the Northern Lights, swim on my own. Varar inte längre. Det här är inte så bra. Men överstämmor, praise the fucking Lord. Älskar er som kan det. En dag kommer jag vara som ni. En annan sak jag gör frekvent när ingen annan ser är det här. Vilket ser helt sjukt ut. Det ser ut som att jag skulle vilja vara en katt. Vilket jag så här, i grund och botten skulle vilja. Fatta vad skönt. Men så här, jag är ganska ofta förkyld. Och när jag blir förkyld så brukar det klia som sören i min gom. Och då vill man ju inte gärna stoppa in ett par fingrar och bara
Men då har jag kommit på att om man gör så här så har detta en jättekliande effekt typ bak i svalget och gommen. Så att varsågoda och kom ihåg vem som sa det till er först. Sak nummer 10 jag gör när jag är själv, äter tacos till lunch. Fun fact about me, är det någonting som jag alltid har i skafferiet så är det cornfärs, mango chutney, tacokrydda och tacoskal. Jag har alltid detta hemma, vilket innebär att jag alltid kan göra den simplaste formen av tacos. Vilket i sin tur innebär att jag i 9 fall av 10 som jag jobbar hemifrån äter tacos till lunch. Jag älskar tacos. Det här måste bli sak nummer 11 för att sen är jag bara en kvar. Score! Sak nummer 11 jag gör när jag tror att ingen ser. Well, det har med en menskopp att göra. Som ni vet så kan jag oftast inte använda menskopp för att det blöder igenom. Jag har försökt sen 3:an i gymnasiet, så 3:an... 4 år har jag försökt använda menskopp. Olika storlekar, olika modeller. Det rinner igenom hur jag än försöker så att... Men skitsamma, det är inte det vi ska snacka om. Och jag orkar inte med kommentarer om att jag sätter in den fel för att jag har försökt i 4 år. Om jag inte lärt mig sätta in den rätt vid det här laget, då kommer jag aldrig göra det. Men samtidigt så vill jag ju så jävla gärna att menskopp ska funka. Så att jag använder ju den någon gång då och då, ibland bara för att testa. Så då sköljer jag ur den och bör koka den. Men det slutar alltid med att jag ställer den i köket så får den stå där i några dagar tills jag pallar att sätta på kokvatten. Och om det kommer hem folk till mig så brukar jag gömma den i ett skåp. För att det är liksom mycket smidigare än att koka den. Så att fun fact about me, det står nästan alltid en använd menskopp i mitt kök. Och den sista saken som jag gör när jag är själv är att jag rullar tummarna. Och det här är ju ett uttryck. Om man inte har någonting att göra, då kan man rulla tummarna. Va? Varför ska jag rulla mina tummar? Jag förstår inte. Kan du utveckla? Varför skulle jag må bättre av det här? Men ändå satt jag här i min soffa med ingenting att göra. Och så bara slog det mig att vad fan är det jag håller på med? Jag sitter och rullar mina tummar. Och jag har kommit på att det här faktiskt är ganska skönt. Om man sitter så här och så ska tummarna nudda vid varandra. Det blir som en tummassage. Terapi! Och det där, mina vänner, var 12 saker jag gör när jag tror att ingen ser. Eller 12 saker jag gör när jag är själv. Eller 12 saker som jag brukar hitta på här hemma. Jag vet inte vad jag har döpt den här videon till så att det är lite oklart. Och det var faktiskt allting jag hade för denna veckan. Skriv jättegärna en kommentar med vad ni gör när ni tror att ingen ser. Because it's funny! Men ni får ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa måndag. Hej då!